Så hon ser typ konturer av en typ man. Och som typ står. Vi måste åka hem. Ja. Stänger dörrarna. Ja, precis. Så går vi till bilen. Jag förstår att du får panik faktiskt. Jag får inte panik. Ja, det är någon som står i skogen. De förflyttar sig. Sätter sig bakom saker, tittar och... Ska jag filma eller ska jag stänga? Jag stänger.